kommit ganska långt här. Johan Bakeus är alltså i full fart att lägga upp sin helleflundra-anrättning. Och den presenterar han då på... En misobakad helleflundra och kronindils inkokt krabba. Surölsskjuden fänkål med korianderrot samt spritätter och pepparrotskräm. Serveras med lättrökt silverlökskum, eldad lardo, rostad mandel samt grillad krabb och fläsksky smaksatt med ingefära och krusbär. Ja, och vi ser ju här då den här presentationsbrickan som Johan har tillverkat. Och det kan vi tolka som att det kommer vara, det är två extra hål där, där kommer det vara två tillbehör. Man får alltså servera, förutom sås får man servera ett tillbehör a par, resten ska ligga på tallriken.